Ja, nu är det dags för Nikolaus. Nikolaus kommer till bondgård. Nikolaus är en labrador. Han har ingenting att göra, så han går till en bondgård. Någonting kul att göra här längre. Åh, vad fint. Hej, jag heter Sumbargla och jag är ledare för alla djuren här på bondgården. Jag heter Nikolaus och är en labrador. Hej på dig, mitt namn är Nikolaus. Hej, hej, jag är bonden här på gården. Är alla glada? Jag har ingenting att göra. Jag vet. Du kan få jobb här som lammvakt. Och gamla lammvakt var stygg och sitter nu i fängelse. Nej, jag gillar inte att vakta saker. Jag gillar bättre att hoppa runt och leka. Ja, ja, ja. Du kan bli bondgårdens nya lekledare. Förra lekledaren var stygg och sitter nu i fängelse. Det vill jag. Det är det perfekta jobbet för mig. Välkommen hit, kompis. Här får du en röd keps som bevis på ditt mod. Tack så mycket. Nu är min lycka komplett. Jag ska presentera dig för några av de andra djuren här på bondgården. Oj. Finns det fler djur här? Vad heter de? Jag heter Pippe. Jag är lite rotta. Men snäll och busig som fel. Tjena. Jag är en häst och heter Henke. Jag är bra på att läsa och bra på att tänka. Pippe och Henke är mina bästa vänner. Du kan bli den fjärde medlemmen i vårt kompisgäng om du vill. Menar du det? Oj, vad kul det låter. Jag längtade efter att äntligen få en ny vän. Det ska bli så spännande, så kul. Kul, roligt. Vilka är de andra djuren här då? Det finns jättemånga. Här är kanintrillingarna. Jag heter Fluffy. Jag heter Anna. Jag heter Maggan. Oj, vad lika ni är. Hur vet man vem som är vem? Det är omöjligt att veta vem som är vem eftersom de är identiska trillingar. Jag tror inte att de själva vet skillnad på varandra. Vi är ju olika färg. Här är bondgårdens antropomorfiska blåbär. Nej, jag säger bara nej. Vad ska vi leka för någonting då? Jag tycker vi ska leka burken. Vill ni andra också leka burken? Vad vill ni leka då? Jag vill leka burken. Men de andra verkar inte vilja det. Men jag bestämmer alltid. Ja, men nu är jag lekledare här på gården. Och jag bestämmer att alla får hjälpas åt att bestämma. Jaha, det låter som en intressant idé. I like turtles. Hörru du, jag vill leka disco. Jag vill också dansa. Jag säger bara nej. Nu drar jag för fan. Okej, då leker vi disco.
Ja, det låter som en bra idé. Kul, roligt. Ja, det här var roligt, eller hur? Titta, Kalle Gulapa skrattar som en bebis. Oj, här står det någon. Ja, jag är bondgårdens fågelskrämma. Jag jagar bort alla fågelskrämmor som försöker stjäla mat. Ja, man lär sig något nytt varje dag. Så vad heter du? Jag heter Tony Thomas. Tony Thomas, han är bra. Han är stark och modig och ganska glad. Han slåss mot fågelskrämmor varje dag. Tony Thomas, det är jag. Vad gillar de olika djuren att göra? Zumharglav gillar att simma. Henke gillar att läsa. Bibbe gillar att skratta. Bonden gillar att köra traktor. Kanintrillingarna gillar att gömma sig. Blåbäret gillar att röka cigarrer. Gunnar och Gunilla Grison gillar att åka på romantiska utflykter. Katman gillar att flyga. Och Kalle Gulapa, ja, han gillar ingenting speciellt, men han är glad ändå. Åh nej, fågelskrämmorna är här igen. Så där tar man hand om fågelskrämmor utan problem. Det var kul att se vad det är ni gillar. Kul, roligt. Men vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Jo du Nikolaus, eftersom du är ny här så har vi någonting speciellt förberett. För att välkomna Nikolaus sjunger alla djuren en fin sång. Nikolaus, han är en labrador i sina bästa år. Nikolaus, han jagar får, så går det Nikolaus. Här kommer du att passa in jättebra. Nikolaus, han har så många vänner och alla gillar honom för att han gör så att de kan leka. Nikolaus, yeah, yeah. Nikolaus, yeah, yeah. Nikolaus, yeah, yeah. Nikolaus, du är vår bästa vän. Nikolaus, du är vår bästa vän och vi vill se din film om och om igen. När vi ser din film så blir vi glada och det tycker vi är bra. Nikolaus, yeah, yeah. Nikolaus, yeah, yeah. Nikolaus, yeah, yeah. Vi ses igen nästa gång. Hör du det? Nikolaus, du är vår bästa vän.